Perfekt. Läser vi. Käre Pierre och Carl-Johan är inviterade till julefrukost. Husk ködbollen. Glömma det. Det ska vi göra. Jag kan li julen med. Det kan jag li. Snaps måske. Julsnaps. Till julefrukost tror jag Kalle måske, för han har 2 barn och han är vän till att gå med upp i om man kring jul och sånt där. Okej, upp. Har vi där. Ja, den passar väl bra till julen kanske. Den är bra. Faktiskt. Det är bra julskjorta. Faktiskt. Den passar till den här. Inte den. Jag tycker den passar bra. Den här, det passar ju bättre än det där. Det tycker jag med. För det där är för fint. Ja. Nästan. Vad är det för färg på den? Den är lite blå. De är också lite... Den där? Jag tänker med den. Ja. Förrynde den där. Åh nej, törkning. Victor Nelson. Jag tror... Nelson. Bjellan ville passa gott i den också. Det blir perfekt. Visa sin hund och sina 4 barn. Det blir glädjen och det ser det. Gick Bjellan. Men jag tror vi kör svenska stilen. Vi kör lite casual här. Knäpper skuren upp. Sån här. Och... Så jag skiter i slips då? Ja, inte någon slips. Det är flott höj, men till en julefrukost... Det kan vara för mycket alltså. Det ska inte vara för paint till en julefrukost. Nej, det tänker jag också. Det är en lång afton. Och här ser man, om man spiller på den, det ser man inte lika tydligt på den men också. Men den här är mer jul för mig. Exakt. Vi kan pröva den där. Ja. Ska vi testa det då? Mm. Mo har ju sin speciella stil faktiskt. Mo är topp 3. Alltså, jag tänker att han kan komma i något sådär verkligen speciellt som sticker ut typ. Ja. Kalle jag testar. Kalle tar det på. Jag kör det.